Start recording. Sponsrat av textilindustrin där tydligen, Cotton. Vi är lite oroliga för vad det kan vara. Är det ett instrument eller det? Nej. Vad är det allt? Det var kort. Det var... Ja, men det såg mig. Precis, men det är verkligen så att du lilla pingling. Nej, jag är inte med. Det här jag tror inte. Kan du känna att du håller på? Ja, ja, ja. Det är snäckligt. Det är en skön att du kom med. Från 91. Var det? Ja, det var det. Ja. 91. Det är inte alls dumt.